Kapitel 25. Jag vill inte ändra på dig eller att du ska vända upp och ner på din vardag. Jag vill inte få dig att tycka och tänka så som jag gör. För jag kan inte tänka. Jag kan bara balansera om du tillåter mig att stå på egna ben. Du får tolka med egna ögon och se på det som jag berättar så som du själv uppfattar det. Du får göra om du vill och så som du vill. Det enda jag vill, det är att du ska ge mig en chans och att du ska lyssna på det som jag har att berätta. Att du inte dömer mig direkt och att du har tålamodet att fortsätta ett ögonblick i taget. Du får gärna döma och dela med dig av vad du tycker och tänker om mig. För när vi har kommit så här långt så hoppas jag att du har fått en liten bild av vad det är som jag vill berätta. Och att du har uppmärksammat att det finns ett jag och ett du i det som du läser. Kapitel 26. Jag har en ny rutin åt dig. Inget svårt. Något som du kommer att klara av. Jag vill att du ler mot någon som ler mot dig. Det kan låta simpelt, men jag vill samtidigt att du tänker på att du ler. Jag vill göra dig uppmärksam på att du ler. Jag vill att du ska känna känslan av ditt eget leende. Jag vill skapa en ny rutin i en gammal. Jag vill att du känner på känslan av att du ger dig själv ett leende. Du kommer bara tänka på att du gör det i början och de första gångerna. För att en ny rutin, den tänker du bara på att du gör i början. För när det blir till en vardaglig rutin så gör du det utan en tanke. Jag vill väcka ögonblicket när du ser andras leenden. Och jag vill då att du ler. För när det blir till en rutin så glömmer du att du gör det. Om inte tanken slår in så tänker du inte på att du gör det. Låste jag dörren? Denna fråga har du säkert ställt dig själv någon gång. Eller någon liknande situation när du är osäker på om du gjort något eller inte. Till största sannolikhet när du ställer dig själv den frågan så har du säkert låst dörren. Men du kommer inte ihåg det. För det är en av dina rutiner innan du lämnar din trygghet och går vidare. Graden av vakenhet bestämmer vad du minns. Och hur du kommer till att uppfatta det som du upplever. Att lita på dig själv är att kunna gå vidare utan att tänka. Och att låsa dörren, det är en rutin som du har skapat. Jag vill att du litar på dina rutiner. För annars kommer du inte vidare. Men jag vill också att du skapar en vakenhet i dina rutiner. För annars kan du inte förändra dem. Kapitel 27. Du fick ditt första leende i din mammas mage. Att påverka andra till ett leende. Det sprider glädje. Och det får dig att utsöndra ämnen i din kropp. Ämnen som får dig att förändras. Ett leende smittar av sig. Du ger vad du har och jag vill att du delar med dig av det som du har till andra. Det som du delar med dig av, det ska vara värdefullt och det ska betyda något. Ju mer tanke det finns bakom det som du ger, desto större värde har det. Ju mer du ger, desto mer får du tillbaka. Du ler för att du känner glädje och du blir glad av att le. Det är runt dig uppskattar ditt leende, för det värdesätter det. Ditt leende kostar ingenting, och det är något som du är född med. Det är något som du föds med, för att ge till andra, och något som andra föds med, för att ge till dig. Låt ditt leende eka runt omkring dig. Jag har en ny rutin till dig. Jag vill att du ska tänka på att du säger tack. Jag vill att du säger tack när en annan person tackar dig och att du då tänker på det. Jag vet, det kan låta simpelt, men jag vill att du tänker på det när du gör det och att du då blir medveten om det. Jag vill att du tänker på att du säger tack och jag vill att du ska känna känslan av att du ger ditt tack till en annan människa. Tacksamheten som du får när du föds är tacksamheten som du senare kommer att ge tillbaka. Precis som när du ler så vill jag att du ska känna en känsla när du ger din tacksamhet till någon annan
Och även när du får tacksamhet. Jag vill att du visar dem runt dig din tacksamhet för att de finns. När någon annan ger dig tacksamhet så ger det dig värde. Och när du får så har du möjligheten att ge tillbaka. Genom att visa din tacksamhet med ett leende så kommer du troligtvis att få en respons av tacksamhet och ett leende tillbaka. Men bara om du visar din medvetna tacksamhet och ditt medvetna leende. För utan en tanke i din rutin så saknar din handling värde. Och det är värdet i det som du ger som bestämmer tacksamheten. Att ge av dig själv till andra, ge dem en möjlighet att ge tillbaka. När du ger ofta så blir möjligheterna fler. Jag vill att du ger av dig själv. Jag vill att du ger av ditt leende, din uppskattning och din tacksamhet. Du kanske inte kommer att märka det direkt. Det är inget som kommer att hända över en natt. Men ju mer du gör det och ju oftare som du gör det, desto mer kommer du att uppfatta det. Du kanske inte får den responsen som du hade förväntat dig första gången när du ger av dig själv. Men ju mer du gör det och ju tydligare du visar det, desto större kommer responsen att bli i framtiden. Det kommer ibland att krävas tålamod. Men du kommer att se och du kommer att förstå att det är värt det den dagen du känner känslan som jag beskriver. Låt din tacksamhet eka i din omgivning. Jag vill att du menar det som du säger. För en slogan, det är bara tomma ord. Något som kommer på rutin. Men som du inte har funderat över vad det egentligen betyder. Du minns en slogan, men du vet inte varför du minns den. Eller vad den betyder. En slogan är minnen av tomma ord. Och som du oftast inte vet varför du minns. Eller vad orden står för. När du ger av dig själv så ska du undvika den tomma sloganen och istället hitta den värdefulla meningen i det som du säger. Du ska visa att du vill ge av dig själv och av din tanke i ögonblicket. Jag vill att det som du ger ska betyda något och ibland är det inte fel att vara övertydlig i det som du menar. Kapitel 28. Jag vill att du berättar för dem runt dig vad det är som du är tacksam för och vilka av deras handlingar som du värdesätter. Jag vill att du uppmärksammar andra människors handlingar och att du värdesätter dem genom att uppmuntra dem, för det kommer få dem att vilja göra det oftare. Det kommer att få dem till att vilja göra det mer och det kommer få dem att göra det som du uppskattar oftare. Visa vad du uppskattar, så vet det vad du tycker om. Utveckling kommer till dem med tålamod. Ögonblicken av tålamod är avgörande. En annan utmaning är att få någon som inte ler att le. Det är lättare än du tror om du har kunskapen om hur du ska göra. Ser du mig? Kan du se mig framför dig? Har du skapat en bild av mig? Eller finns jag bara i dina tankar? Kan du se mitt leende och känner du min tacksamhet? Jag vill växa fram och du känner dig fram. Du kommer kanske att lära känna mig, förr eller senare. Låt det ta stunder av tålamod. När du ska lära känna något nytt så ge det ditt tålamod. Det kan vara svårt att se mig mellan raderna, men jag finns där i texten. Jag är orden och du det tomma pappret utan text som speglar det som jag säger och den som väljer utan att vilja. Jag kommer att berätta mer om mig själv om du fortsätter att läsa. För jag finns där och här i boken. Ge mig ett ögonblick av din dag och jag kan få det att vara för evigt. För ger du mig ingen uppmärksamhet så kommer jag att försvinna. Det värdefulla är att visa uppskattning. Och sättet som du gör det på, det spelar ingen roll. Så länge som den som du ger det till förstår vad du menar. Med ditt kroppsspråk så kan du kommunicera med alla. Du kan visa uppskattning på så många olika sätt. Och enklast är genom ditt kroppsspråk. Ett leende, en kram och ett handslag. Att visa uppskattning genom ditt kroppsspråk är lika värdefullt som att säga det.
Du behöver inte alltid förmedla vad du känner genom att säga det, för du kan visa det på så många olika sätt. Din kropp är en spegel av dina inre tankar. Bara genom att se på någon så kan du ibland förstå vad det tänker. Men du kan också misstolka mycket genom att inte kommunicera. Kunskapen om kommunikation tar dig fram på resan. Kroppsspråket är lika värdefullt som det muntliga språket, och det båda speglas av dina tankar och känslor. Kroppsspråket kan du ibland glömma, och därför vill jag påminna dig om det. För det talar lika mycket som det som du säger. Ibland när orden inte räcker till så använder du kroppsspråket. Och du använder det ofta när du inte förstår. Jag vill att du tänker på ditt kroppsspråk i ögonblicken. För det berättar för andra vad du känner utan att du ibland är medveten om det. Att se den uppskattning som du får från andra utan att du använder ord kräver kunskap om den. Precis som att förstå orden som det säger, så ska du förstå kroppsspråket som det visar i det tysta. För utan att förstå kroppsspråket så är du begränsad i din kommunikation, och du kan då inte se vad det menar. Jag vill att du lyssnar på andras tankar, men jag vill också att du ser vad de känner genom sitt kroppsspråk. Det som finns i din omgivning kommunicerar till dig på så många olika sätt, och det är bara om du vet vad du ska leta efter som du kan uppfatta det. Bara för att någon inte visar sin uppskattning genom ord så betyder inte det att de inte uppskattar dig. Tänk på att de kanske inte tänker på vad de gör. De har en så väl utarbetad slogan att den tappar all mening och värde. Det du kan göra då är att göra dem uppmärksamma på sin egen tacksamhet i tanken, och att då få dem att gå från rutin till tanke. För då kan du uppfatta deras tankar i orden och även i känslan, i kroppsspråket. Att väcka någon annan ur sin rutin, det är en härlig känsla. Tacka dem, se dem i ögonen och visa hur du känner. Lyckas du så ser du skillnaden i deras kroppsspråk, och du uppfattar skillnaden i orden. Hur lyder din egen slogan, och är det dags att utveckla den? Jag är ditt kroppsspråk, och du är det som du säger. Din kropp kan tala i det tysta, och den gör det varje dag. Din kropp kan förmedla en annan känsla än det som du säger. Det är endast när du samarbetar med din kropp och dess språk som du inte ljuger för dig själv och för andra. Det spelar ingen roll vad du säger om din kropp berättar något annat. Att förstå din egen kropps språk och att lyssna till vad den säger är att finna en balans. Att inte förstå sin egen kropps språk är att hamna i obalans. Först när du kan lyssna till ditt eget kroppsspråk så kan du lära dig att förstå det. Först när du förstår ditt eget kroppsspråk så kan du se det i andra. Jag vill att du lyssnar till ditt eget kroppsspråk och att du finner en balans. För kan du inte tyda din egen kropp så kommer du att hamna i obalans. Ditt eget kroppsspråk och andras kroppsspråk är nyckeln till kunskap. Kan du inte kroppsspråket så saknar du en del av förståelsen om din egen omgivning och omgivningen runt dig. Omgivningen kommer då att bli svår att förstå. För så som inom, så som utom, och så som utom, så som inom. Ja, det var kapitel 25-28 ur boken Du, jag och ögonblicket. Jag hoppas att ni tycker om det ni hör och att
Ni ser en utveckling även i mitt arbete som pratar in boken. Tack för att ni lyssnar allihopa. Ha en fortsatt trevlig dag.